Hallå, välkommen tillbaka till kanalen. Just nu befinner jag mig ute så jag vet inte hur ljudet blir. Men jag tänkte jag skulle berätta att just nu är jag på väg upp hit här bakom till biblioteket. För att kolla på en del gamla nyhetsklipp från den 28 september 1994. För ett tag sedan så beställde jag ut material från svensk mediedatabas. Och nu har det kommit till biblioteket här borta. Så jag ska in dit nu och kolla. Och det jag är ute efter är bilder och ljud från presskonferensen som hölls på Åbo sjukhus den 28 september 1994. I en tidigare video så pratade jag om Carl Bildt och bogvisiret. Och det har ju påståtts att Carl Bildt skulle offentligt ha sagt att bogvisiret var orsaken till katastrofen. Och det skulle han då ha gjort på den här presskonferensen i Åbo den 28 september 1994. Och den visades ju i flera nyhetssändningar. Och jag tänkte att jag skulle försöka få tag på så många nyhetssändningar som bara var möjligt. Så jag begärde ut ett gäng, så det är dem jag ska iväg och titta på nu. Så vi får väl följa med och så får vi se vad jag hittar. Jag tror faktiskt inte att jag kommer hitta någonting, men det visar sig. Då har jag fått komma in i rummet och det här är den skivan där alla de här programmen, de här nyhetssändningarna finns. Och det finns även ett gammalt program, ett gammalt avsnitt av Café Norrköping som spelades in på Estonia i mars 1994. Så det tänkte jag att jag vet inte om jag kommer att se hela, men jag tänkte väl i alla fall se en del. Men jag tänkte att jag skulle börja med nyhetssändningarna i alla fall. Det klippet som alldeles strax kommer, det är det här klippet där Carl Bildt får en fråga av Elisabeth Höglund om att det pratas om att det har varit några öppna luckor i fören, och han får en fråga om det, och hans svar är ju det att han ska ju inte uttala sig, och den här frågan och det här svaret finns ju med i flera dokumentärer om Estonia, men så här såg det tydligen ut i nyheterna, och det här är Rapport SVT 1 och SVT 2 klockan 19.30 den 28 september 1994. Då. Carl Bildt, det har kommit fram uppgifter idag om att en lucka på båten skulle ha varit öppen och därmed tagit in vatten. Hur bedömer du detta? Vad har rederiet för ansvar för detta? Det är inte min sak att bedöma detta, utan det ska haverikommissionen göra. Och personal från den svenska haverikommissionen kommer att finnas här i år, och om de inte redan finns inom loppet av den närmaste timmen. Och de kommer tillsammans med de finska experterna och de estniska experterna nu att också lyssna till de besättningsmän som finns här och som vi också har talat med. Men detta är inte en politisk sak, utan detta är en sak för experter att bedöma. Om det skulle visa sig väldigt svårt att bärga färjan, hur stora ansträngningar anser du att man bör göra för att bärga vraket? Jag anser att vi ska göra mycket stora ansträngningar för att bärga de omkomna. Vilket av hänsyn till inte minst de anhöriga är någonting som jag ser som mycket, mycket viktigt. Det har vi diskuterat och det arbetet ska inledas. Den nya regeringsbildaren social. Så det var det klippet, och det finns ju som sagt med i flera dokumentärer. Och det var intressant också att höra nu att det är Elisabeth Höglund som ställer båda frågorna faktiskt. Och också det att han sa att det inte är en politisk fråga det här med orsaken till haverier, utan det ska haverikommissionen utreda. Och det var egentligen det jag kom för att titta på, just det här klippet. Det var därför jag kom hit och begärde ut alla de här nyhetssändningarna. Det har varit ganska många och det är väldigt mycket upprepningar, men det var egentligen det här jag kom för att se. Och även då Henrik Sillastes berättelse, och den har ju upprepats väldigt mycket. Nu har jag kollat igenom allt det där materialet som jag beställde ut från Svensk Mediedatabas. Och som jag sa först här i videon så skulle jag koncentrera mig på presskonferensen i Åbo som Carl Bildt satt med på, och SKA och Martlar som var den finska och estniska statsministrarna. Som jag sa så har det ju påstått att antingen då att Carl Bildt skulle ha sagt på den här presskonferensen att bogvisiret var orsaken till haveriet och att det berodde på ett konstruktionsfel. Eller jag har sett en variant om att Carl Bildt och Finlands statsminister Esko Aho skulle ha sagt
att bogvisiret var orsaken. Men jag har inte sett någonting i det här materialet nu som finns som tyder på det. Snarare tvärtom. Det var inte, jag trodde att det skulle finnas mer material än vad det fanns. Men det var intressant att se det här utan klipp faktiskt. Bland annat den här frågan till Carl Bildt om luckor i fören och sådär. Den fanns med, hela den frågan, och hela svaret fanns med också. Så ja, av det jag har sett så, nej, det finns ingenting som tyder på att Carl Bildt någonsin sa någonting om att bogvisiret var orsaken. Han blev intervjuad också innan han åkte till Åbo faktiskt, efter presskonferensen som han hade på morgonen med Mats Odell. Och där får han också en fråga om vad orsaken till olyckan kan vara. Och han säger att det är ingen som vet, han vet inte, reporten vet inte och ingen vet. Så att, och han pratar mer om räddningsarbetet då. Så han säger ingenting där heller. Något som också var intressant att se i de här nyhetssändningarna var att på morgonen fram till klockan 12 ungefär så pratade man om orsaker, man spekulerade om orsaker till katastrofen. Och det handlade om lastförskjutning, mycket om lastförskjutningen. Men sen klockan 12 så kommer de här uppgifterna från Henrik Sillaste om att det har kommit in vatten från fören. Och efter det så är det i princip bara det man pratar om som orsak. Då har man mer eller mindre släppt det här med lastförskjutning, utan nu ser man, nu pratar man bara om att vatten har strömmat in från fören, och Henrik Sillastes intervju återkommer i varje nyhetssändning i princip. Och det är experter som pratar om vad som händer om det kommer in stora mängder vatten på bildäck och så vidare. Så det tycker jag var intressant att se den vändningen. Och sen senare i den här underdagen så har man även fått reda på att det gjordes en inspektion av Estonia kvällen innan hon lämnade Tallinn. Och vid den inspektionen så hade de här inspektörerna då synpunkter på packningarna på bogvisiret. Men att en av de här inspektörerna blir faktiskt intervjuad i en rapportsändning. Men han säger att de här felen som man kunde hitta var inte av sådan art att de skulle kunna orsaka en sån här allvarlig katastrof. Alltså jag måste nog säga att det ändå var väldigt speciellt att se de där nyhetssändningarna från 28 september 1994. Precis när allt det här hade hänt. Ingen visste vad som hade hänt, men alla visste att någonting hade hänt. Och allt det här trasslet med passagerarlistor och sådär blev väldigt, väldigt tydligt. I flera av de här nyhetssändningarna så rapporterade man olika siffror nästan hela tiden om överlevande och saknade och hur många som hade räddats och så vidare. Så det blev väldigt tydligt att det var väldigt, väldigt kaotiskt. Det var verkligen intressant att se hur nyhetsrapporteringen i Sverige såg ut dagen efter katastrofen. Jag har gjort en annan video där jag pratar om nyhetsrapporteringen i Finland, och jag vet inte om jag kommer att ha lagt ut den före eller efter den här videon, vi får se. Men där såg nyhetsrapporteringen lite annorlunda ut, men ändå inte sån stor skillnad som jag trodde att det var faktiskt. Så vi får se om den videon har kommit ut när du ser den här. Men tack så jättemycket för att du har tittat, jag hoppas att det hörs vad jag säger. Men annars så har det så gott, så hörs vi i nästa video. Ha det så bra, hej då!